Gunnar, det är en bra hemjobb. Oj, lite vågat. Gren som tar väldigt stort defensivt ansvar till en början. Titta här då. Ja, bra spelat. Nisse Lidholm, en dribbling, två dribblingar och så avslutar han elegant. Det är ett mål för Sverige. Nisse Lidholm. Vilken makalös öppning. Vilken kanonstart Sverige får på den matchen. Didi igen. Pavard förlänger. Garincha älskar de här lägena. Se så snabb han är. Inspelet är riktigt bra. Det är kvitterat. Det är Pavard. Det är 1-1 i VM-finalen. Aj, aj, aj. Ja, det här var inte... Ta Jeppa Skoglund. Djupledsboll kommer där mot Lidholm som också är först på bollen. Ja, det är bra spelat igen av Sverige. Och nu gäller det att ställa om också, för nu kommer Brasilien med mycket folk. Ja, det var många offensiva spelare, men det var ett fint, fint anfall. Lite för få inne i boxen här också hade vi. Håll ögonen på Vava i mitten nu. Ja, man utmanar bra igen. Och det är minsann 2-1 för Brasilien. Och vem gör målet om inte Vava? Han är tvåmålsskytt. Aj, aj, aj. Ja, det här var inte något... Ja, det vill säga det var ett hemskt mål att få i detta läge. Jag tyckte Sverige kom... Ja, det... Tunnel. Bergmark reparerar sitt misstag. Publiken jublar. Inlägg från Nilton Santos. Pelé. Ja, det är lysande. Titta på uppvisningen. Det är makalöst. Det är fullständigt enastående. Det är 3-1 för Brasilien, Pelé. Och jag bara ryser. Även om Brasilien är mål. För det där, det är fotbollskonst. Ja, men det där ryser jag inte på. Jag ryser av obehag. För det är ett hemskt mål för Sverige att få här nu, ligga under med 3-1 när brassarna spelar med så stort självförtroende som de gör. Men jag känner... Nej, nej. Svensson är för långt bort ifrån den situationen. Och det är utökat för Brasilien, 4-1 Zagallo. Och det där, det är ytterligare ett mål som man mer eller mindre ger bort. Ja, det är också en där situation i matchen som man tror att Sverige ska vinna 8 av 10. Och istället Brasilien vunnit många av de här motläggen, eller vunnit flest av dem, vilket de inte ska få göra i den här matchen. Sverige ska vara tuffare och starkare i de här. Pelé. Bra. Så, det är de vi måste vinna oftare nu under de sista minuterna av matchen. Gustafsson som vinner den duellen. Lidholm förlänger. Gren. Fyll på med folk nu då. Skoglund finns med i mitten bland annat. Titta här, vilken öppnande mål. Oj, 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 det är strålande spelat av Sverige. Och vi har kontakt igen i VM-finalen. Agnes Simonsson 2-4. Vi ser ju det här anfallet som jag har eftersökt hela andra halvlek. Lite längre anfall så att säga. Lite fler touch inom laget med den. Ändå är inte många tillstånd på enskilda spelare, men det är en 4-5 som deltar i anfallet. Och sen har Agnes Simonsson den här härliga löpningarna inifrån. Snäll försvarsspelare som ligger grunden till mycket också. Det är inte bara Sverige som har missat passningar och Sverige inte vunnit närkamper, utan det är att de har varit väldigt aggressiva och spelat väldigt tätt. Ja, inlägg mot Pelé och han är tvåmålsskytt. Fotbollsvärlden har fått sig en ny gunstling. 5-2 Brasilien. Och matchen är också över i detta nu. Brasilien världsmästare för första gången. Ja, det här ändrar ju inte
världsmästarna så att säga som vinner matchen att de gör rätt mål till. Nu tycker jag det är lite för mycket skillnad i målprotokollet i den här matchen. 5-2, det är inte Sverige värd om att förlora den här matchen. Och gör en jämn första halvlek som jag sagt, men är klart sämre än Brasilien i andra halvlek. Så grattis Brasilien, men grattis Sverige till den här silvermedaljen. Vilket här är festival att spela VM-final här i Solna idag. Och det här, det är utan tvekan en av de största framgångarna i svensk idrottshistoria. Sverige silver.